Med tanke på att jobba på ICA och bara, fan, det här kan inte jag göra, det du sa till din pappa. Kan du säga det igen? Vad sa du till din pappa? Det sitter massa gamla gubbar i ICAs ledning som står i vägen för Sveriges utveckling. Ja, ah, det är typ den bästa taglinen för Coop. Yes, tjena, hallå och välkomna till ännu ett avsnitt av Loungepodden. Superkul att ni lyssnar. Superkul att ni följer oss på sociala medier, på Facebook, LinkedIn, Instagram, där vi heter Sales Lounge. Och även denna vecka har vi en superintressant gäst. Hon heter Agneta Olsson och henne har vi faktiskt pratat om i en annan podd med Per Lange för några avsnitt sedan, som är en känd och stor säljföreläsare. Där pratade vi om en resa som Santa Maria har gjort senaste åren, där de har mer eller mindre förändrat svensk liksom fredagskultur, skulle man kunna säga. Och då vi pratade om marknadschefen där som var med på resan när Santa Maria gick från 400 miljoner i omsättning till 4,2 miljarder. Nu får vi se, min gäst kommer få rätta mig om jag har fel där. Agneta Olsson var marknadschef under den tiden. Välkommen. Tack så jättemycket. Du jobbar inte där längre. Du gör mycket annat nu. Mm. Du har grundat ett bolag som heter Chair Management. Yes. Och sen så har du även bakgrund också inom ICA-koncernen som produktchef. Yes. Och Coop. Som sagt, vi pratade lite grann om dig utan att, jag tror inte vi nämnde ditt namn i det, eller Per berättade om dig. Jag tror inte han nämnde dig vid namn då, men då berättade han om resan som ni hade gjort och ni hade haft kontakt, och då blev jag så jäkla nyfiken på om vi kan få reda på lite mer. Och då är den bästa personen som kan berätta om det är du själv då. Mm. Så du är här från Göteborg. Precis. Mm, där du bor. Ja, på framsidan. På framsidan. Ja. Ja, det där kan vi tävla om. Ja. Men du är här över dagen, har haft lite möten innan, eller? Precis. Har det gått bra? Det har gått jättebra. Jag fick ta ett tidigt tåg bara. Ja, vilken tid fick du åka? Vid 6-tiden. Trött nu, eller? Nej, faktiskt inte. Det var en sån fruktansvärt härlig dag. Eller morgon när jag vaknade. Så jag kände sån otrolig energi. För det regnar ju varje dag annars i Göteborg. Ja, det är ju det, den förvattnade meningen ni stockholmare har då. Alltså, jag har varit där kanske 6-7 gånger, det har regnat fastän varje gång. Alltså. Ja, men i morse var det strålande sol. Ja, okay, ja. Mm. Vad säger som att du berättar lite om dig själv? Du är ju föreläsare också, så det finns ju säkert många som har hört dig i föreläsningar som lyssnar på det här också. Är du från Göteborg från början? Ja, jag är från Göteborg. Uppvuxen lite utanför Göteborg i Partille. Faktum var, om jag ska bara dra det kort, så när jag var 2 år så köpte min morfar en jättestor egendom med 3 torp där de skulle bo på sommaren, och så fick mina föräldrar ett sommarhus eller ett av torpen att bo på sommaren, och vi bodde i lägenhet då. Och så sa mina föräldrar så här, men vi provar att bo en vinter här. Och det var utedass och det var vedspis och det var inte rinnande vatten. Okay. Och vi bodde där i 11 år. Och det var 3 kilometer till skolan, en väg. När var det här då? Det var 1970. Okej. Okay. Och jag älskar det. Ingen storstadsmänniska? Jag är bägge delarna. Jag kan älska pulsen i storstad, men jag kan också älska naturen. Flexibel? Det skulle jag nog säga. Lite kort om min bakgrund då, så var jag ute och reste i utomlands. Schweiz och England bodde jag respektive 1 år i taget. Pluggade språk och var upp här. Sen pluggade jag vidare, men sen hamnade jag i ICA-koncernen då. Det här var när då? 92 var det. All som right. Jag började ICA-koncern. Håller du på IFK Göteborg? Ja. Man måste väl göra det. Man måste har det jobbat någon. På ICA och är från Göteborg. Ja. Liksom. Mm. Det här blir svårt annars. Mm. Visst var de huvudsponsorer då på den tiden? Pontus Kåmark var i korridorerna. Ja, det är sant. Ja. Bara sprang där. Ja. Det är ju en VM-legendar. Ja, jag vet. Men då började du där som... Började du direkt som produktchef? Jag började som produktchefsassistent första halvåret året, och sen så blev jag projektchef för textildelen. Sockar, strumpor, strumpbyxor. Jag antar att du var på livsmedel också då på ICA, eller? Nej. Med tanke på din framtid sen. Nej, okay. Jag var ju inte det. Jag kunde ingenting om livsmedel. Jag var ganska kass på att laga mat. Okej. Okay. Är du det fortfarande?
Nej, inte om jag anstränger mig. Men jag tycker bättre om att äta god mat än att laga den. Men hur hamnade du på ICA? Alltså varför ICA? Måste alla jobba på ICA för att man är, när man, nej, man bor i Göteborg? Nej, absolut inte. Utan det var ett fantastiskt bra sätt att lära sig hur Sverige fungerar och hur handeln fungerar. Så jag var där 4 år. När du säger hur Sverige fungerar, vad menar du med det? Man fick se hela Sverige. Alltså, man var ju så van vid liksom Stockholm, Göteborg och det beteendet där. Men när du kommer ut i mindre delar av landet, alltså det är ett helt annat beteende, ett helt annat sätt att tänka. Men vad gör en produktchef då på textil? Man tar fram nya produkter utifrån egna idéer, utifrån också den målgruppen som finns i ICA-butikerna. Och där gjorde jag ett jättestort misstag när jag började. Jag utgick från min egen preferens, vad jag tyckte var snyggt och vad jag trodde på. Inte vad som var kommersiellt i en ICA-butik. Okay. Utan mer vad som hade fungerat på NK. Ja, du tänkte lite fel varumärkesmässigt där. Ja. Men hur kommer det sig? Fanns det ingen marknadsplan att gå efter? Nej, egentligen inte, utan du fick ganska fria händer. Både utvecklande och riskabelt. Ja, men det hade också kunnat funka. Man visste ju inte riktigt det. I detta fallet var det socker som hade ett speciellt mönster som var supertrendigt, men det var lite för trendigt för ICA-butikerna. Okej. Okay. Ja. Lite för NK alltså. Ja. Men hur gick det där? Du var där 4 år. Ja, det gick väldigt bra. Vi gjorde också en renovering av ICA strumpbyxsortimentet där jag fick ta över efter en annan projektchef som slutade. Vi fick göra en relansering. Och det var fantastiskt kul att göra det omtaget. Och samtidigt så var jag lite frustrerad över att det gick lite trögt att få igenom förändringar. Det är en ganska stor organisation. Var det i slutet du började bli frustrerad? Eller var det redan det var nog i slutet. Som sagt, jag tycker det var en jättebra skola, fantastiskt företag. Men jag var ju, detta var ju när jag var 28 år. Och jag hade tydligen sagt till min pappa då, som precis hade fyllt 50. Jag sa till honom så här att pappa, vi sitter med massa gubbar i ICAs ledning som står i vägen för Sveriges utveckling. Jag måste göra någonting annat. Och så, hur gammal var du då? Jag var 28. Okay. Det som står i vägen för Sveriges utveckling. Ja. Ja, ICA är helt ansvariga för Sveriges utveckling. Ja, men jag känner liksom att jag måste ta mitt ansvar och göra skillnad någon annanstans. Eller jag tror det är många som tänker så, men jag tror det är få som tar aktion på det här, även idag. Liksom. Mm. Jag har ju tänkt likadant när jag har varit i liknande organisationer eller liknande situationer. Mm. Det som tar mest energi av folk är ju när man känner att man inte kan göra skillnad. Mm. Men man vill så jävla mycket. Ja. Liksom. Vad gjorde du då? Nej, men då började jag kände att jag kan ju inte förändra hela ICA-organisationen. Jag kan göra mycket, men jag kände liksom nej, jag får nog placera mig någon annanstans om jag vill göra någonting annat. Och jag var ju en sån otrolig fan av Tex-Mex mat redan då. Så jag åt ju tacos varje fredag. Redan innan trenden kom? Ja, det gjorde jag. Mina kompisar skrattade och liksom, ja, men det är det enda du kan laga. Liksom. Och det var ju sant i och för sig. Så att någonstans, och då sökte Santa Maria en nordisk brödchef som jag började som då. Och jag tänkte så, ja, det blir nästan billigare att börja där. Liksom, för att jag var en sån tung konsument av det. Ja, det är sant alltså? Ja, det är sant. Ah, okay. Fullständigt sant. Ja. Vilka förmåner alltså. Ja, men verkligen. Och jag vet så väl att när jag då var på väg att få det här jobbet, så mina kollegor då på ICA, de var liksom lite oroliga för mig. Och de sa så här, men Agneta, du vet den här modeflugan Tex-Mex, den kommer gå över. Så liksom, du kommer ta ett jobb, det är bättre att stanna på trygga ICA. Här kommer du ha ett jobb för all framtid. När var det här? Det var 96. Så sa jag, ja men jag är beredd att ta att den går över i så fall. Ja. Eller så får jag se till att den inte gör det. Kaxigt. Ja, jag var ganska kaxig då. Du är inte kaxig längre? Ja, jag kan väl säga som att vissa smällar som har kommit längs med tiden har gjort den lite mer ödmjuk. För du har ju mer rätt att vara kaxig nu ändå kanske? Ja. Det rätt är fel ord, men du fattar vad jag menar. Ja, men jag förstår vad du menar. Men samtidigt så har man också fått en betydligt bredare perspektiv på varför saker och ting går bra. Och de går ju aldrig bra av en person, utan det är ju teamet och laget.
Snyggt. Jag försökte leda dig till något omoget svar, men du bara var tokmogen där. Snyggt. Men då sökte du tjänsten, eller? Ja, det gjorde jag. Och då var du produktchef för Tex-Mex-delen i Santa Maria. Kan du berätta lite grann om Santa Maria? Santa Maria är ett bolag som ligger i Mölndal och som då drevs av ägaren Lars-Olof Mattsson. Hans pappa då hade varit med och grundat, eller pappa blev det, hade varit med och grundat bolaget Santa Maria 1946. Lars-Olof blev vd 1968 i företaget och det var ett kryddföretag. Man sålde de här blåa kryddorna och var väldigt länge inom situationstecken bara ett kryddföretag. Och man hade ett avtal med ICA där man sålde kryddorna till ICA och de köpte av Santa Maria bara kryddorna. Så man var en så kallad house brand som det heter då. Man ägdes inte av ICA, men man var exklusiva för ICA. Precis. Runt 89-90 där någonstans så började liksom man diskutera, ICA började ifrågasätta avtalet. Och Lars-Olof som var en fantastisk visionär och ägare och vd och ledare som jag sätter högt, såg att man liksom behöver fler ben att stå på. Själva idén kom till att han var ute och seglade med en annan familj och så blev han bjudna på ett annat varumärke, konkurrent då, som redan fanns på marknaden. Vilka var det? Ska jag säga det? Ja. Olle Paso. Ah, okej. Okay. För de kom 82 på marknaden. Jag kommer ihåg deras reklamer. Mm. Old El Paso. Ja. Och då såg han, men det här är ju fantastiskt, här kan vi bredda. Och då hade han först idén att Santa Maria skulle sälja kryddmixerna till Old El Paso och tjäna business där. Så han tog kontakt med Old El Paso och frågade om de ville köpa kryddmixer. Och de var inte intresserade av en sån här liten småskutt som då Santa Maria var. Så de sa nej. Och då fanns det ytterligare ett varumärke på marknaden som hette Casa Fiesta. De kom jag inte så ihåg. Nej, de hade en betydligt lägre marknadsandel. Där fick han kontakt med vdn i USA för att man behövde åka till USA då för att få till att sälja till dem. Så han flög dit med en produktutvecklare för att diskutera ett samarbete och kunna utveckla kryddorna för dem då. Väl där så fick han väldigt lite sändningstid. Så vdn hade knappt tid att ta emot dem. Och de flesta i det läget skulle ju gett upp. Absolut. Men inte Lars-Olof. Alltså, vad fasken. Vi gör hela konceptet själva istället. Så det var så idén kom till? Ja. Det där är ju så vanligt. Man hör att jag pitchade den här idén till dem. De lyssnar inte. Jag gjorde det 12 gånger. Mm. Det var ingen som ville investera. Jag provade det här. Jag ringde till det här och ville vara med på det här tåget. Mm. Men de ville inte vara med. Mm. Ah, ja, men då gör jag det själv. Liksom. Mm. Det är ju det farligaste för varumärken som är etablerade. Mm. Att inte vara lyhörda. Sen, ingen vet ju riktigt hur det kan gå. Mm. Hur bra det kan gå eller hur dåligt det kan gå. Mm. Men det där vet man ju inte om. Liksom. Nu när man sitter och käkar sina tacos varje fredag. Liksom. Nej, men precis så är det. Liksom, att många av de här storbolagen, om vi bara ska göra en avstickare, alltså, man får aldrig bli lazy cat. Utan liksom hela tiden liksom ha örat till rälsen och lyssna. Och en ödmjukhet inför att en liten spelare faktiskt kan ha en riktigt, riktigt, riktigt bra idé. Och kanske annars springer om dig. Ödmjukhet, verkligen. Ja. Jag tycker inte heller riktigt behöver gälla stora koncerner heller. Det kan vara en person med en annan person. Liksom. Absolut. Okej, okay, så han, när var det här när han sa det här gör vi för sig själva? 1990. Okay. Så att på ett år då så tog man fram det första konceptet på Tex-Mex som inte riktigt såg ut som det gör idag då, utan det var ett första sätt att närma sig då att börja konkurrera på marknaden. Så 91 lanserade man Santa Maria Tex-Mex. Och när jag började där 96 så läste jag en personaltidning från när de släppte detta. Och man hade intervjuat då personal vad de trodde om det här konceptet. Och det var inte så många som trodde på det. Utan det var ju Lars-Olof som ägare. Som verkligen, och i och med att han både ägde bolaget, han var vd och styrelseordförande så kunde han ju bestämma. Men hur skulle det gå om det inte hade funkat? Hade han sett som en envis ägare som vägrar ge upp och har fel? Eller är frågan dum för nu har det ju lyckats?
Nej, jag tror inte, eller absolut inte. Inga frågor är dumma tycker jag för det första. Men... Du kommer få höra många dumma frågor här. Nej, men jag tror att han är så pass klok så att alltså, för det första så tog det 7 år innan Tex-Mex blev lönsamt. Och det kräver ju en ganska stor uthållighet. Mm. Men han... Uthållighet och mod alltså. Ja, väldigt mycket mod. Mm. Men också tror jag liksom en fullständig övertygelse om att det här kommer att gå. Ganska snabbt så fick han ju med sig nästan alla, eller alla rättare sagt i organisationen ska jag säga, på att detta var verkligen framtiden. Men vad man gjorde då, det var att när man lanserade så fanns ju som sagt den här stora aktör som hade 80% av marknaden och de hade gula förpackningar. Och när Santa Maria lanserades så hade man också gula förpackningar. Och det här gjorde ju då att konsumenterna tog fel. Ah, så simpelt men smart. Ja, så att du vet, vi fick ju ganska snabbt marknadsandel. Så på ett år så fick vi, från ingenstans så fick vi 8%. Men när ni då förhandlar med ICA, var det att ni redan var inne med kryddorna? Men de hade ju frågasatt avtalet. Ja. Hur hade ni redan ändå bra kontakt med dem? Absolut, då? Det var fortfarande bra. Men man kände liksom, i och med att de ifrågasatte avtalet så blev man ju, man fick en tankeställare att man behövde fler ben. Mm. Sen redde man ut det där med det kryddavtalet. Så att vi fick ju en bra dialog även med det här nya Tex-Mex-sortimentet. Men vi fick en stämning på halsen av Ole Paso däremot. Okay. För färgen och designen, för att den var för lik. Men den kan väl inte gå igenom? Ja, det skulle den nog kunna kanske eventuellt ha gjort. Och det där kan ju ta lång tid att reda ut. Och under den tiden så kan de ju tappa försäljning. Så det hela slutade med i alla fall att den här stämningen ledde till att de bad oss, eller krävde att vi skulle byta färg. Men eftersom, nu kan inte jag alla de här juridiska delarna, men det blev i alla fall så att det kan, jag tror att det förpackningsmaterialet som redan är tryckt och finns på lager, det får du använda upp. Mm. Men sen får du inte trycka upp nytt. Okay. Och det innebar att vi slängde det materialet, men de betalade oss för att slänga materialet och byta färg. Och så bytte vi till den röda färgen som har visat sig vara den bästa färgen för den här typen av mat när man gör undersökningar sen. För uppmärksamhetens skull? Eller? Och stimulera smaklökarna. Du blir mer hungrig när du ser rött. Okej. Okay. Ja. Nu börjar jag ju direkt tänka på vilka varumärken som har rött. McDonald's? Ja. Burger King? Ja. Eller? Ja, det finns rött i det. Ja, Max också. Ja, det är många alltså. Mm. Så det visade sig i en undersökning som ni gjorde, eller? Ja, och som finns. Som finns, ja. Ja. Okej. Okay. Ja. För ni gick inte till rätten med stämningsansökan, utan ni gick med på pengarna precis. Som de... Ja. Och när ni bytte då? Då hade ni fått lite marknadsandel redan. Ja, precis. Hur länge hann ni på innan? Hur länge hann ni hålla på innan de... Ungefär, vad var det, 1 år? Vi bytte redan 92-93 där. Och efter att ni bytte färg då? Mm, så gick det ännu bättre. Men då var ni ju redan inne. Ja, vi var redan inne. Mm. Men kan det vara så att, jag tänkte, folk kanske inte tog fel utan de bara ville testa ändå? Nej, många tog fel, inklusive mig själv. Ah, okay. Ja, du vet. Ja. Många tog fel. Och vad som hände var också att vi började också 92 tror jag det var, börja göra mer kommunikation, både biofilm och de bitarna. Och det gjorde ju att Ole Paso fick ju också investera mer i marknaden. Så själva kategorin mexikansk mat fick ju mer fokus på sig. Så det gjorde ju också att den här snöbollen började rulla och intresset för mexikansk mat blev större och större. Så ni i stort sett tvingade dem att vara med er i marknadsföringen? Ja. Vad var strategin då? Var det rörlig bild mest? Ja, det var mest rörlig bild var det. Mm. Och print också. När var det ni började pumpa in pengar i det då? Det var ganska tidigt, det var 92-93. Men vad sa du, när började du då som produktchef? Slutet på 1996. Och då var de i det här kriget med El Paso fortfarande? Ja. De finns inte kvar va? Ja, de finns kvar men de har en väldigt låg marknadsandel. Okay. Förlåt old El Paso, om ni hör det här. Nej, man hade, när jag började så kom jag som du noterade tidigare inte från matledet. Mm. Utan jag kom ju från förvisso ICA men hade inte jobbat med mat. Mm. Det var en fördel för mig. För jag visste ju inte vad det fanns för givna regler när det gällde mat. Och hade inte ens respekten för vad man kan göra och vad man inte kan göra. Utan jag utgick ju mer från
hur vill jag som konsument äta? Mm. Och så vidare. Så jag hade ju inga som helst mentala barriärer på hur långt man kan utveckla ett sånt Tex-Mex-koncept. Vet du vad som är intressant här? För när du var på ICA och körde NK-taktiken där, så funkade det inte riktigt. Nej. Medans här så, nu spolar jag ju fram lite grann, så kommer det kanske funka mycket bättre, eller? Ja, verkligen. Vi kommer kanske dit då, men det här ska bli intressant att följa. Det är som en biofilm. Jag kom in i slutet här på 96 och man hade ju en sån jätterespekt då för Olle Paso. Det var ju ett stort multinationellt bolag som stod bakom Olle Paso. General Mills och Pillsbury innan det då amerikanskt. Då hade ju Casa Fiesta tappat marknadsandelar. Men jag tror Santa Maria hade väl 20% eller någonting sådär. Och man tittade hela tiden vad gjorde Olle Paso och så försökte man göra samma sak. Fast MeToo-variant då. Mm. Och jag väldigt tidigt då så kände men vi kan inte göra samma som dem. Utan vi måste ju gå vår egen väg. Då började jag liksom tänka, men vad vill man ha som konsument? Och jag började liksom fråga vänner och bekanta och bjöd in till tjejmiddagar och sånt där för att liksom få in detta liksom i mitt eget DNA. Hur tänker man och hur resonerar man som konsument? Och utifrån det då så började jag komma med en hel del idéer på produktutveckling till exempel. Som jag inte tyckte var så banbrytande, men många då internt kunde tycka att så kan man inte göra, det är det ingen som har gjort förut. Mm-hmm. Eller, ja. Vad kunde det vara? Ja, men en sån enkel sak som att ta fram en pineapple-salsa. Okay. Alltså en fruktsalsa. Ja. För man hade tidigare haft tomatsalsor. Och det fanns bara tomatsalsor. Men hur fick du idén då? För att en kompis av mig sa att hon ville ha något sutt i kombination till detta. På en av de här middagarna? Ja, precis. Jag tänkte, man vill ha det. Ja, men lite ananas i. Ja, men då kanske man kan blanda det i det och sådär. Mm. Och så tog jag med mig det till produktutvecklingsavdelningen då. Du jobbar som en entreprenör inne i bolaget egentligen. Ja, men det vill jag också säga att alltså det var, Lars Olof är ju en superentreprenör. Och när jag klev in i det här företaget så det var ju hans baby. Verkligen som jag skulle få ansvaret för. Och lite vana blev jag att han kommer lägga sig i och det är en jättejobbig roll för att som sagt det är hans baby och han kommer inte hålla fingrarna borta från syltburken där. Men han var jättebra för hade jag bara rätt argument och kunde förklara varför jag trodde på en idé så sa han, ja men vi prövar sen. Vi provar och ser om det funkar. Och när det funkade så fick man ju hans förtroende. Så han var ändå villig att lyssna. Men då krävdes lite införsäljning. Ja, i början var det ju det. Men sen var det ju fullt förtroende. Men hur får man förtroendet då för en, alltså en som är grundare då till ett bolag och drivit det till stora framgångar och inne i typ någon form av liksom krig med ett annat bolag då. Och det är en produktchef som kommer med ganska galna idéer då med pineapple salsa. Mm. Jag tycker fortfarande det är ganska galet men det låter gott. Ja. Hur övertygar man då den personen när du inte har förtroendet? Ja, alltså jag tror att det är jätteviktigt att ha sakliga argument, att vara lyhörd tillbaks till ägaren och höra den personens argument och sedan verkligen försöka komma med argument till varför vi ska prova det hela och se, visa också uppsidan, vad kan vi vinna genom att göra detta. Var det kopplat till försäljning eller var det kopplat till varumärken när du bägge delarna? Jag älskar att du sa vad lyhör tillbaka. Jag tror många kanske missar det där att jag vill ha det här. Men att förstå tillbaka då, hur tänker han? Ja. Grymt. Du kom in direkt med lite halvgalna idéer då, eller? Ja, så blev det. Mm. Och sen var det ju väldigt många produktnyheter som vi lanserade. Mm. Där vi då gjorde saker som inte någon annan hade gjort tidigare på marknaden. Och det var ju hela tiden, alltså min take att hela tiden leta efter produkter som konsumenten ville ha. Fast helst skulle de inte veta att de ville ha det förrän vi kom. Att försöka se runt hörnet före alla andra. Det är ju det där vi började prata om dig med Per Lange då. Ja. Det var ju, han pratade ju om drivkrafter och hitta drivkrafterna hos kunden. Nu pratar ju han främst om business-to-business-försäljning, alltså företag mot företag. Då pratar han om att företag och beslutsfattare inte alltid själva vet vad de vill. Mm.
Det är det vi måste hitta för att kunna sälja rätt saker till dem. Mm. Jag tycker ju fortfarande att den stora utmaningen då är att få dem att förstå att jag vet bättre vad du vill. Ja. Men det är ju en annan sak. Mm. Men det är det du pratar om då? Ja, det är exakt det jag pratar om. Nej, men det är helt rätt. Och det är liksom vem, om vi tar iPhone som exempel, vem trodde att man behövde den? Och jag vet första gången, för jag har ett stickspår då, när man kan använda mobilen till att fotografera. Och första gången så sa jag så här, varför ska jag ha en mobil till att fotografera med? Mm. Exakt. Ja, vi lanserade ju, jag kommer inte ihåg exakt hur många artiklar det var under de här åren, men det var ganska många vi lanserade. Så vi utökade ju våran sortimentsportfölj ganska kraftigt. Mm. Och man brukar säga det inom dagligvarubranschen att 8 av 10 eller 9 av 10 produktlanseringar misslyckas. Men vi hade ju tvärtom. 8 av 10 lyckades. Åh jäklar. Ja, och okay. Satte sig på marknaden. Och bedömer man att det lyckas genom bara rent av försäljningssiffror? Ja, och att det fick en god distribution då. Mm. Det fick ett fäste hos konsumenterna. Mm. Och det handlar jättemycket om att du behöver verkligen förstå en konsuments behov, hur man lever och den biten väldigt långt före de själva ens tänker på det. Du hade ju dina egna liksom tester hemma. Ja. Måste ju varit andra grejer också. Eller var det du gick på helt och hållet? Nej, absolut inte. Det var ju att vara extremt lyhörd för hela omvärlden. Det kunde ju vara att vi fick trendrapporter. Det kunde vara att man kunde se någonting som skedde i ett annat land. Det kunde vara mässor. Alla medarbetarna i hela organisationen kom ju också med information och hade bra idéer och hela den biten. Så det var ju... Hur mycket inspiration tog ni direkt från Mexiko? Ganska lite. Kunde tänka mig det. Mm. Men vart var inspirationen kom ifrån förutom Sverige? Reste ni en del? Ja, runt om i Europa också? Ja, vi reste och New Mexico var vi bland annat i då. I USA? Ja, okay. Ja, där på gränsen då mellan Mexiko och USA. Mm. Inköparen då för Tex-Mex, han hade ju också många bra idéer när han var ute och reste och så kunde han liksom komma med en produkt och sådär. Och så fick vi anpassa den då så att den funkade till exempel på den svenska marknaden. Så det var ett lagspel där hela organisationen kunde vara delaktig i det som togs fram. Mm. Men det kanaliserades genom mig som då var ansvarig. Och sen så hade vi en fantastisk produktutvecklingsavdelning som var grymma på att få fram just de här smakerna som vi hade då gjort som en projektbeställning. Men hur gör man det? Du får en idé om att göra pineapple-salsa. Ja. Och sen så går du till produkt... Utvecklingsavdelningen. Ja. Som är typ, är det kockar eller vad är det? Ja, det är blandat. Det är både sådana som har kockbakgrund och sen så är det... Ja. Jobbar de på heltid på Santa Maria? Ja, absolut. Okej, okay, men bara har de ett labb där eller vad gör de? Ja, de har labb och de har ett provkök. Och de har en avdelning då som, där man sitter och provsmakar alla rätterna. Blindtester som man kallar det. Ja. Och så är det på smak, det är på konsistens och utseende. Och så måste det gå igenom en viss betygsskala för att det överhuvudtaget ska få lanseras och sen skickas externt också. Vad är den skalan? Vem är det som är domare i den skalan? Man sätter betyg då på produkterna. Först, och de som, det är ju inte vem som helst som får proväta heller, utan de måste ha gått igenom sensoriska tester för att få vara med i den här panelen av provsmakare. För att vissa känner ju inte vissa smaker. Vad är sensoriska tester? Det är vissa som är experter inom vissa smaker? Eller vad? Sensoriska tester är att man kan känna sötma, salt och hela den biten. Okej, för att sitta. Okej, okay, då hänger jag med. Och då får de sitta i den här panelen. Ja, precis. Och de som sitter i panelen, är de också heltidsanställda på Santa Maria? Ja, så att de blir bara kallade till provsmakning. Vad gör de resten av tiden? Ja, men de kan jobba med ekonomi eller de kan jobba med... Nej, är det sant? Ja, okej, så är de gör annat också. Ja, ja. Vad man inte vet när man sitter där och käkar sin tacos. Ja. Då kommer de dit, testar, sätter betyg och när ni når till ett snyggt betyg, då testar ni, lanserar den i butik. Nej, då skickar vi det externt och testar också. Så att vi skickar det på externt provkök som också ska testa det och betygsätta det. Så att inte vi som jobbar på Santa Maria är förfärgade. Och efter det? Sen, om det uppnår en viss skala på smaken, för smaken var det viktigaste då, då lanserar vi det. Då ringer era säljare upp till ICA och säger vi har det här nya.
Ja, snabbt spolat ungefär så. Finns det något däremellan som är... Ja, det kräver ju också införsäljning till våra keycounts från marknadsavdelningen. Ah, okay. De måste ju bli övertygade om att detta är rätt. Får de sitta och smaka det också? Eller säger ni så här, det här ska paketeras på det här sättet? Vi, från marknadsavdelningens sida så presenterar man ju nyheterna med argument och förklarar varför det här ska lanseras och hålet i marknaden som man brukar säga. Då. Och sen sitter ju Keycounts då och ifrågasätter då vissa av argumenten, för de vill ju vara klädda när de kommer upp centralt och ska presentera detta. Och sen så hade vi då provsmakning för alla så att de visste vad det smakar när de åkte upp på kundbesöket. Hur ofta är vadå, hur mycket makt har key-accounten då att säga så, nej, det här kommer inte vi stå bakom? Alltså det har ju varit en sån lång process innan, så det ska ju väldigt mycket till innan. Det var det jag tänkte. Ja. Var det ofta beefs mellan er? Ja, det var det. Men ja, det måste ju varit ni som vann den ändå. För, ja. Nej, men det är ju bra med friktion när den är sund och utvecklande. Av 10 gånger, hur ofta var det att key accountsen bara, det här har vi verkligen letat efter? Hur ofta är det de som kommer med så här en önskemål till dig som produkt? Väldigt sällan. Det är också, nu är det ganska många säljare som tror lyssnar på det här. Det är en jäkligt bra grej som du sa där. För jag tror att det är många säljare som ibland kan sitta, jag är ju alltid på säljarens sida såklart, men jag tror att det är många säljare som kan sitta på sin kammare och bara klaga att så här, produkt förstår inte oss, marknad förstår inte oss, ledning förstår inte oss och vi har ingenting att sälja eller vi har fel saker att sälja. Tänk på dig själv som produkt, avdelningen, marknadsavdelning och allting, och kom med konkreta idéer om vad som kan förbättras. Liksom. Och du säger att de kommer ganska sällan. Då... Och det ligger jättemycket i det, för att vi skulle du kunna gå och fråga dem också, men det är ett samspel där liksom. Ja, absolut, och det är ju Keycount som hela, inte hela tiden men väldigt ofta träffar kunderna. Det är de som hör behovet och det är de som verkligen ska vara nära den centrala kunden. Och jag önskar att fler företag jobbade väldigt, väldigt tajt mellan sälj och marknad. Det är ju när man förstår sin kund och konsument som de riktigt stora innovationerna och produkterna kan lanseras. Hur ofta var ni ute tillsammans med Keycounten på ICA-kontot typ? För sällan, om jag ska vara helt ärlig. Vi skulle absolut kunna varit mycket mer ofta ute på de kundbesöken. Jag var ju ofta i butik och väldigt nära själva slutkonsumenten. Och vi fick då rätt ofta ner de centrala kunderna till Santa Maria. Så då, och då träffade jag dem, för då fick jag ju dra hela Tex-Mex-storyn och hela den biten. Ni är ju en stor apparat. Det är allt ifrån liksom de som gör produkterna, du som produktansvarig då på den tiden, sen är du marknadschef och hur det ska lanseras och ledning och försäljning. Du jobbar ju väldigt mycket med ledarskap och organisations liksom hjälp till företag nu, som vi ska komma till. Men finns det en lucka för typ, säg någon tjänst eller någon avdelning eller någon form av någon tjänst i ett sånt bolag att se till så att interna processer funkar emellan, så att säljarna vad sitter ni här och klagar på? Produkt, ni är inte ute tillräckligt tillsammans. Sätta ihop de två, få ledning att förstå hur produkt tänker och så vidare, att bara få leka fritt i hela organisationen med tanke på att det är väldigt stort. Så kan det vara så att hierarki inte räcker till längre. Hänger du med på vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar. Spindeln i nätet liksom. Ja, det jag absolut i alla fall tycker, det är det att det är inte bara marknaden som ska ta på sig kategorihatten, utan kategorihatten, det vill säga förståelsen för konceptet och produkterna, måste även sitta på sälj. Och det är själva den kategorihatten som bör förena de olika avdelningarna. För det är först när du har den här djupa förståelsen för kategorin som du kan också prata på ett språk som gör att den centrala kunden, ICA då, förstår dig och till full också skulle jag säga respektera dig. Vill du förklara bara vad du menar med kategorihatten? Att till exempel att mexikansk mat är en kategori. Och att förstå då hur den funkar, vilka drivkrafter och de bitarna. Och när du till exempel, ICA till exempel, de vill ju hela tiden driva
utvecklingen av hela kategorin mexikansk mat, oavsett om det är Santa Maria eller deras egna varumärke, mm. så vill de ju att deras kunder ska handla mer hos dem än hos konkurrenterna. Mm. Och då pratar man ju ofta om hålet i marknaden, det vill säga hur kan man utveckla kategorin hos ICA så att kunderna går dit istället för konkurrenten. Som andra ord, jag har fel. Bra, då går vi vidare. Och nu grottar vi oss ner i hur det funkar med att ta fram en produkt. Men jag tyckte det var superspännande. Mm. Så när de kommer ut och säljarna har accepterat det, de går ut och säljer det och sen så ökar intäkterna förhoppningsvis. Ja, och sen så parallellt med detta så behöver man ju också sätta någon form av utrullningsplan. Vad ska driva försäljning ur butik? Mm. Och då pratar vi både teknisk marknadsföring som kan vara butiksmaterial till att investera i reklam utanför butik. Men då kommer vi till marknadsdelen. Men när blev du marknadschef på Santa Maria? 2004. Det var för alla konsumentprodukter. Vad är inte konsumentprodukter? Storkök. Okej, ja, så för alla konsumentprodukter, allt ifrån kryddor till Tex-Mex-produkter och allting. Ja. Och vilka kategorier finns det? Det finns kryddor, det finns barbecue och sen så finns det Spicy World som var Thai och India. Det var väl någonstans där omkring som ni omsatte ungefär 400 miljoner, eller? Vi omsatte 400 miljoner 96 totalt. Och sen så gjorde ni lite produktutveckling och Tex-Mex-grejen tog över mer och mer? Ja, när jag började så var ju kryddorna absolut störst i koncernen. Vad omsatte de? Typ? Ja, men säg att Tex-Mex stod för 20-30% av hela bolagets omsättning. Okay. Och 2008 när jag slutade så stod det för 80% av omsättningen. Okay. Så det hade tagit ganska stor del. Jäklar! Men vi, alltså, det var ju att vi expanderade internationellt. Vi kom in på många fler marknader. Det var också förvärv som gjordes med fokus då på det mexikanska. Men ni gick då från 496 till 4,2 miljarder. Det är ju helt absurt. Ett familjeägt bolag fortfarande. Som fick nej från stora jättarna när de sa att de har en idé. Och de ville bara sälja kryddor till dem. Och gjorde det själv. Och är ni större än Old El Paso totalt sett i världen? Jag har faktiskt inte hela siffrorna på Old El Paso i världen, men definitivt i Europa. Jäkla coolt. Vart expanderade ni då under den tiden? Vi expanderade i definitivt alla nordiska länderna, i Holland, Baltikum, Belgien, Österrike, Schweiz. 30 länder totalt fler. Var det delvis på grund av nya produkterna som kom in också? Ja, alltså, det var dels på grund av nya produkter som kom in. Vi hade också en väldigt tydlig varumärkesplattform, vad vi ville med våra olika varumärken. Och den var ju någon form av riktlinje vad vi skulle fokusera på. Vi hade också en väldigt bra företagskultur som jag tror påverkade en hel del den här fantastiska resan. Mm. Det var en vinnande företagskultur där man hade inställningen the sky is the limit. Det fanns liksom inga begränsningar. Och man hade det här liksom fokuset på tillväxt och väldigt, väldigt stort mod. Men hur, det är ju lätt att säga att det är en bra grej och att det fanns där. Ja. Men hur gör man det? Implementerar man det egentligen? Jag tror att, återigen så tror jag att det var väldigt mycket Lars Olof som präglade den. Han var visionär. Han visade ju själv att vi provar de här sakerna och går det inte så, då har vi lärt oss någonting i alla fall. Han var väldigt snabb i att fatta beslut. Det du inte fick på ICA? Ja, exakt. Och jag vet så väl när vi skulle utveckla en produkt som heter Mini Taco Tabs, den här små båtarna som folk brukar säga. Då satt vi på ett möte, det var jag, Lars Olof och en tekniker som satt och diskuterade att vi borde göra en mindre variant av de stora som finns. Och så sa jag, man skulle kunna göra så här. Och så sa tekniken, ja, och så skulle man kunna göra så här, fyllde han i. Och så säger Lars Olof, ja, och då har vi räknat hem den här affären på 3 år om vi gör sig och så här. Och så sa han, vi kör. På plats? Ja, på plats. Han räknade ut så himla snabbt i huvudet vilka maskiner man skulle behöva och så vidare. Och så sa han till tekniken, köp hem det. Och så tar vi patent på det. Det där är ju inspirerande. Ja. Då lägger man ju sin privata tid att fundera på saker och ting och vill förbättra. Ja, nej, men som Santa Maria där, liksom var det ju konstant i huvudet för man tyckte det var så roligt. Mm. Så att du vet, när man själv var ute och reste privat så var ju hjärnan igång hela tiden hur man skulle kunna hitta nya vinklingar och sådär.
När blev liksom den här tacos- och mysfredag-kulturen satt? Jag vet att vi gick ut och gjorde en ganska stor PR-satsning på det. Där vi satte liksom hur kom ni på idén? Exakt hur vet jag inte, för att det är ju så att en idé är ju, det är sällan en person som, utan det är ett pussel med flera personer som någon säger något och så fyller någon annan på hela den biten. Men det var ju där någonstans runt 2000 tror jag, där vi var flera stycken som sa, men det var ju det här kyckling på fredag. Mm. Kommer du ihåg den? Ja. Och vi sa, men vi vill ha tacos på fredag. Ja. Och då gjorde vi en ganska stor PR-satsning med fredagsmys. Där vi gick ut mycket i den här PR-satsningen. Var det Kronfågel som hade den där kyckling på fredag? Ja, för den var lite störig. Vi tyckte att de ska inte muta in fredagsdelen. För vi kunde se också i mätningar, i tracking, att Tex-Mex var ju som störst konsumtionsdag på fredag och lördag. Okej, så det var redan automatiskt lite så att man konsumerade det då? Ja, hos de som var heavy users. Och sen så tänkte ni att vi kan ge det här en extra push? Precis, om liksom få in det i det mentala hos alla, att det är Santa Maria som äger fredagsmyset. Hur då? Vi gjorde journalistiska texter där vi vinklade då detta och skickade ut till olika tidningar. Och de nappade? Ja. Typ Aftonbladet, Expressen och alla lokaltidningar och sånt. Ja, och veckotidningar och sånt. Mattidningar och... Plus att vi också vinklade det till att det är ju finns en nyttig aspekt i mexikansk mat, Tex-Mex, för att det är ganska mycket grönsaker. Funkar den taktiken idag, tror du? Med nyttigheten? Nej, men är det en taktik att bara köra på PR och försöka skicka ut texter till olika publikationer? Nej, det är ju ett helt annat sätt idag. Ja, absolut. Hur skulle du gjort om det var idag? Ja, det är betydligt svårare. Men att jobba betydligt mer med content marketing tror jag skulle ha varit vägen. Men då när ni skickade ut och gjorde de här PR:en, då märkte ni att det funkade, eller? Mm. Och märkte ni konsumtionsökning under den tiden? Inte radikalt, men det var snarare att folk började prata om det. Så att det satte sig. Men en sak där vi verkligen märkte konsumtionsökning, det var en butikskampanj som vi gjorde tillsammans med Jeep Chrysler. Där jag var ganska ny då, jag hade jobbat i 2 år. Och på sommaren så gick alltid konsumtionen ner på Tex-Mex. När jag pratade med försäljningsavdelningen så sa de att det inte gick att sälja Tex-Mex på sommaren för att folk grillar. Och så sa jag, men vad menar du? Liksom, man kan väl äta på sommaren liksom ändå? Nej, men nu vet jag inte, det är för varmt. Det är liksom alldeles för varmt att käka Tex-Mex på sommaren. Och så, men det är väl ganska varmt i Mexiko också. Ja, men du Agneta, du förstår inte riktigt det här. Du kommer ju inte riktigt från matbranschen. Och jag blev så frustrerad över detta. Liksom, för vad provocerande. Ja, men det var ju fruktansvärt provocerande. Så jag tänkte, det här hindret sitter bara i huvudet. Så att jag gav mig den på att hitta ett sätt att ska öka konsumtionen under sommaren. Och insåg att man behöver en stark samarbetspartner som kan dra detta. Och då skulle Jeep precis lansera en ny färg på sin Jeep Chrysler-bil som var chiliröd. Så jag tog kontakt med Jeep Chrysler, marknadschefen, och frågade, vill ni ha reklam i ganska många livsmedelsbutiker? Och han, ja men det här låter intressant, sa han. Så vi tog ett möte, så sa jag att jag ska se till att du får reklam, så hade jag tagit fram fakta om jag får en bil av dig. Och det slutade med att vi gjorde en väldigt omfattande kampanj från april till augusti månad. Där vi hade som första pris att kunna vinna en Jeep Chrysler. Och den stod då alltså fysiskt ute i olika butiker. Så det var x antal bilar som snurrade runt i hela Sverige. Så det var en jäkla logistik att hålla reda på det. Och så var det var första priset, så fanns det en massa andra priser. Och de fick en gigantisk exponering med sin Jeep Chrysler. Men kriteriet var ju att vi också fick bygga fantastiska exponeringar runt den här bilen. Och kriteriet för att vara med i tävlingen var att du fick köpa 5 produkter och skapa ett wraps-recept och skicka in och tävla. Och vi fick jättemånga som skickade in till den här tävlingen. Och där kunde man se hur marknadsandelarna klättrade från då, om det var 35 till 43%. Alltså man såg hur det bara taktade.
Och du vet, man fick ju med sig hela säljkåren, för de var så taggade. Och vi presenterade detta på en konferens i Thailand och hade tagit dit en Jeep Chrysler-bil från Singapore till Thailand. Där jag presenterade hela den här kampanjen, avslutade med att ja, nu hade vi tänkt ta hit en bil och visa hur den här ser ut live. Och det har vi gjort också. Och så täckte vi av någonting som hade stod i hörnet och som inte de hade sett. Och sen så hade vi skrivit om låten Gräva guld i USA till, ja, till en Tex-Mex-låt. Och så hoppade två säljare upp på scen och mig och så sjöng vi den låten. Så alla säljarna var ju tokladdade att gå ut och sälja det här konceptet. Och det handlar ju om att få med sig dem. Verkligen. Både försäljning externt och internt där. Verkligen. Så sjukt viktigt att få med hela laget. Ja. Och det förstår jag ju. Och ni, det måste ju vara lite jobbigt att vara i händerna på säljarna. För i slutändan, vad ni än tar fram, så måste ju de göra kommunikationen. Ja, direkta kommunikationen. Ja. Liksom. Ja. Men coolt. Mm. Ja, då såg ni att den ökar liksom, nästan 8%. Men rolig kampanj. Mm. Och 400 miljoner till 4,2 miljarder. Fortfarande. Jäkligt galet. Kul. Ägarlätt. Och... det leder oss till lite andra grejer som du gör nu. Precis. För efter Santa Maria så slutade du och gick till? Jag gick till ett mindre ägarlätt bolag. Vi hoppar det namnet, tänker jag. Det får man googla på istället. Ja, okay. Ja. Då lämnar vi det namnet. För du fick lite insikter där. Det är därför. Ja. Yes. Och vad hände där? Jag började som extern vd i det bolaget. Deras första externa vd. Där ägarna arbetade kvar operativt och satt i styrelsen. Och detta var 2008-2009. Det låter grötigt. Ja, och jag gillade ju ägarna så himla mycket som personer. Och hade ju extremt gott självförtroende efter Santa Maria-resan. Och tänkte, här är ingenting omöjligt. Det handlar bara om pannben och vilja. Och trodde att det skulle räcka med att vi gillar varandra. Nu kör vi. Varför bytte du? Jag hade varit där i 12 år. Ja, jag förstår. Och kände att jag behöver göra någonting annat. Alltså det var lätt att vara kvar på Santa Maria. Jag förstår. Ja. Så att då kom jag in i ett mindre ägarlett bolag som omsatte 40 miljoner kronor. De ville ju göra en tillväxtresa givetvis. Och jag brukar säga mina bästa stunder att det var intressant. Mm. Men i själva verket så var det otroligt komplext och utmanande att vara den första externa vd:n. Vad var det för produkter i alla fall? Vad var det för bransch? Det var design och inredningsprodukter. Så det var fackhandelskedjor som man riktade sig till. Varför var det svårt att vara extern vd? Ja, många olika anledningar. Det blir en bok om det till slut. Och den är ute? Den är ute och heter Extern vd så lyckas du. Och den går att köpa? Den går att köpa. Den går att hitta på? Den går att hitta på Adlibris och Bokus och på min hemsida share.se. Och bara slänger in den där, att det går att följa dig på LinkedIn och på Facebook också. Mm. Bra, nu fortsätter vi. Och jag var ju också, vad ska man säga, oerfaren att gå in i en sån här roll. Och de var oerfarna av hur hanterar man när det kommer in en extern vd. Och det var samtidigt också det året när hela världen gick in i en ekonomisk härdsmälta med Lehman & Brothers och hela det kittet. Och, vad ville de att du skulle göra? Du kom dit för att göra Santa Maria-resan. Ja, alltså grejen var den att innan jag började så, precis jag vet så väl att jag, när jag skulle skriva på papperna så sa jag det att vad är uppdraget? Ja, men skapa tillväxt. Ja, det förstår jag, så jag, men lite tydligare. Då vet jag så väl att han sa så här, nej men Agneta, vill du ha det tydligare än så, då är du nog lite för teoretiskt lagd för oss och lite för mycket storbolagsperson. Så då vet jag inte riktigt om det här är rätt. Och då backade jag. För jag har ju liksom en entreprenörsanda i mig. Mm. Jag är verkligen inte den här process- och storbolagspolitiker. Ja, så då backade jag för att jag ville så himla gärna ha det här jobbet. Mm. Och då började det där. Hur länge var det där? Drygt ett år. Och det du gör nu? Idag så hjälper jag ju ägarledda bolag, ägare och potentiella vd:ar att lyckas med det här samspelet. Att få det här att funka, vilket är en mental mognadsprocess för många ägare.
det som är vanligt i ägarledda företag, det är att ägaren har startat sitt företag och är ofta väldigt duktig på sin produkt och sin tjänst. Vilket fungerar till en viss nivå. Sen när bolaget börjar växa så ska man ju också bli företagsledare. Man ska leda människor och man ska kunna skala upp sin verksamhet och helst då delegera olika frågor. Det är ju här som utmaningen kommer. Att skapa strukturkapital. Mm. Att inte allting ska sitta i huvudet på ägaren. Och att kunna släppa taget om sin baby, som det ofta är. Det är en stor utmaning. Tar du inspiration från då din gamla vd och ägare? Absolut. För han var ju... Och jag ska nog säga också det, att varför jag vågade så... Vad ska man säga? Jag var inte ett dugg rädd när jag hoppade på det här uppdraget. Mm. Det var ju för att det hade funkat så bra med Lars-Olof som ägare. Men i rollen som vd så är det ju helt andra mekanismer som löses ut. Där var jag ju liksom marknadschef. Mm. När du kommer in som vd och ägarna arbetar kvar operativt och så har du personal också, så sneglar ju hela tiden personalen på hur ägarna reagerar, vad de skulle ha gjort. Och märker de att ägaren och vdn inte är synkade i olika frågor, så är det ägaren som har den ultimata makten. Din auktoritet försvinner ju helt och hållet. Ja. Fy fasen, vad jobbig situation. Men varför extern vd? Varför inte bara vara vd? Ja, eller hur menar du förresten? Varför var du en extern vd och varför var de kvar operativt? Ja, okay. Ja, de ville nog, för de tyckte det var kul att jobba. Ofta är det att ägarna vill... Man brukar ofta uttrycka sig, men jag vill hålla på med det jag tycker är kul. Det har jag sagt några gånger jag också. Ja, men det är ju så liksom, det är därför ofta man tar in en extern vd, men man är trött på HR, administration och personal ofta. Det är en jättevanlig anledning, och så vill man hålla på med det man tycker är kul, vilket kan ibland vara affärsutveckling. Men det är ju superviktigt att den externa vdn som kommer in har samma bild av att den bara då ska hålla på med administration och HR och personal, och inte då affärsutveckling. Att den är en förvaltare mer av det som finns. Ja. Och det borde ju kunna funka om man är synkade. Absolut. Och har förstått vad man behöver förbereda innan och hur man ska göra under tiden, under processen. Och ni på Chair då hjälper företag som är ägarledda och är i en tillväxtresa. Precis. Främst då också. Ja. Eller det kan vara att man har stannat av i tillväxten och behöver ge extern kraft utifrån att ta hjälp av hur ska vi få fart igen. Mm. Vilken ny väg behöver vi gå? Fasen vad svår verksamhet du har. För hur ska du övertyga ägarna att jag behöver komma in och hjälpa er, för ni kan inte släppa taget? Mm. Tyvärr är det så här att de allra flesta ägarna tar ju kontakt när företaget börjar gå dåligt. För då inser de att vi behöver hjälp. Det kan vi absolut göra och vi gör det. Men momentumet har man ju när ett ägarlett bolag är i tillväxt. För det är mycket svårare att rätta till någonting som börjar gå ner för än att fortsätta utveckla någonting som har en fortsatt positiv utveckling. Vad ska man tänka på då som ägare? Jag skulle säga att man kan nästan inte börja för tidigt att börja förbereda detta. För det handlar om att förstå de olika rollerna. Vad är en ägarroll? Vad är en styrelses roll? Vad är en vd:s roll? Och att man börjar... Vad är det då? Ganska... En ägarroll bör man ju titta väldigt långt framåt. Vad vill man långsiktigt med sitt företag? Vi kanske pratar 5-10 år. Vad är det som driver mig att ha ett företag överhuvudtaget? Vad är mina värderingar? Vad vill jag ha för avkastning på mitt företag? Vad är heligt? Vad vill jag inte ska rubbas i mitt företag? Värdegrund och kultur sätts det också där. Absolut. Och man brukar kalla det ett ägardirektiv. Det behöver inte vara så avancerat, men helst att man har det nedskrivet någonstans, den här långsiktiga riktningen. Och är man flera ägare, att man har ett ägarforum 1-2 gånger om året där man går igenom detta. Gäller detta fortfarande och så vidare. Styrelsen då? Den ska ju sätta den strategiska riktningen utifrån ägardirektivet. Perspektiv på kanske 3 år. Ska vi investera i e-handel till exempel?
Ska vi satsa på en geografisk expansion? Är Stockholm ett viktigt område att etablera sig? Nej, det regnar för mycket där. Nej, du, det är Göteborg. Jag tror fan det finns forskning på det. Världens mest regniga stad. Men den är fin. Jättefin. Och det är trevliga människor där. Ja, precis. Och sen vdns roll då, utifrån både ägardirektivet och de strategiska riktlinjerna från styrelsen, så ska den ju driva den operativa driften. Och man behöver liksom hålla sär de frågorna och i vilket forum man utövar de rollerna, så att inte man som ägare utövar sin ägarmakt i den operativa verksamheten. För det har jag sett ske ganska ofta, att ägaren kan komma in, låt säga nu tar vi ett produktutvecklingsmöte, en chef har en uppfattning om någonting och den chefen är ansvarig för det hela, och så säger ägaren, ja men jag tycker inte det. Ja, men så argumenterar chefen för varför det ska vara så. Och så säger ägaren, ja men nu är det jag som bestämmer, för jag är ägare. Det måste vara jättevanligt. Ja, och då kortsluter man hela systemet i företaget. Men liksom, vem är det som hör av sig till dig från ingenstans? Nu, ni kanske ringer runt till olika företag och pitchar er en idé. Men om det är någon som ska höra av sig till er, är det då vdn som känner, fan jag är i kläm, där du var... När du var i efter Santa Maria. Ja. Eller är det ägaren som säger, jag har ett problem som alkoholist. Jag har insett det, men jag vet inte hur. Det borde vara ägaren som hör av sig. För det är väldigt sällan vdn som gör det. Jag tror att som den kan ju få sparken om det går riktigt illa. Liksom. Ja, absolut. Och vdn känner väl ofta så här att det här ska jag klara av själv. Jag kan inte ta hjälp av någon extern som företaget ska betala, utan här måste jag fixa själv. Tyvärr, ska jag säga. För en klok ägare skulle investera, tycker jag, i en form av mentorskap som hjälper en ny vd ombord i ett företag. Hur lång tid krävs det för att sätta den kulturen och planen och arbetet? Är det från företag till företag? Ja, det är det. Men metoden i snitt är ett år. För det är träning som behövs, och det ta tid att skapa det strukturkapitalet och förstå verksamheten och identifiera bolagets själ och DNA och kunna visualisera den. Jag tycker det låter ganska snabbt ändå, ett år. Ja, nu har jag har haft ett uppdrag nu i 2 år, men det är av precis. Andra anledningar. Ah, okay. Ja. De går vi inte in på. Nej. Och ni jobbar med alla typer av bolag? Alla former av ägarledda bolag, och det är 98,5% av Sverige. Det är det? Ja. Vet du vad, jag hade en föreläsning för ett tag sedan i Stockholm. Det satt ett gäng chefer, mellanchefer var de för allra flesta. Ställde då frågan hur många procent ägarledda bolag man trodde fanns i Sverige. Av 150 eller 170 personer var det ingen som vågade räcka upp handen. Men längst bak så satt det en kille på 7 år eller någonting som fick vara med. Han var väl någon barn till någon som var anställd och sa 10%! Men du har varit på en hel del resor också. Eller i alla fall en superspännande. Sen är det ju säkert en hel del annars. Ja, jag var på en resa som, jag ska inte säga att den förändrade mitt liv, men den var definitivt en resa som jag kan rekommendera till alla. Den är så pass... Den var så pass bra. Stockholm? Nej. Det var inte det. Alltså. Nej, det var inte MTR-tåget. Inte MTR-tåget till Stockholm. Nej, det var det inte. Förlåt, jag sa ju att det kom en massa dumma grejer. Men det var en resa som jag efteråt sa att om jag betalar er en resa om ni inte tycker den är bra. Okay. Jag gick El Camino i norra Spanien för x antal år sedan. Vill du berätta för folk vad det är? Det är en pilgrimsvandring där man går från gränsen i Frankrike över hela Spanien och landar i Santiago de Compostela. Och det är en bit? Det är en bit, men jag gick inte hela. Den är ju 80 mil och jag gick 30 mil. Ändå en del. Ja. Steg. Ja. Galet. Jag fick inte ledigt resten. Det var då jag jobbade på Santa Maria. Ah, okej. Okay. Ja. Du hade ett bolag att växa. Ja, precis. Mm. Men det var fantastiskt. Det var, man gick själv. Man gick utan, i princip utan karta. Man följde
tecken som låg inristade i marken. Det var gula pilar som man gick efter. Man bar sin egen packning och man bodde på härbärgen. Och man visste aldrig vart man kom och landade på kvällen. Utan man började vandra i skymningen på morgonen. Heter det skymningen? Nej. Skymningen är när solen går ner, va? Ja, det är det, va? Tror jag. Det kanske är olika på väst- och östkusten. Men jag tror att skymningen är när den går ner. Du frågar fel person. Jag kan inte mycket. Nej, gryningen heter det. Och sen så, ja, så tog man in då när det började på eftermiddagen där någonstans. Mm. Det härliga med den här resan, det var ju att ingen frågade vad du jobbade med. Utan du fick verkligen vara dig själv helt och hållet. Man frågade möjligtvis varför du gick den vandringen. Man lärde sig att vara så i kontakt med sin intuition. Att förlita sig på sin intuition. Och när du började resonera för mycket med logik, det är då du tappar bort dig. Och det hände så otroligt fantastiska grejer. Jag ska inte gå in på det, för det är bara hela det ett program. Mm. Men ta det nästa. För det var så mycket energi. Jag kände själv att jag utvecklades så enormt av att gå den vandringen. Som det låter så har du ju följt din intuition egentligen ganska länge. Ja. Med tanke på att jobba på ICA och bara, fan, det här kan inte jag göra. Det du sa till din pappa. Kan du säga det igen? Man sa det till din pappa. Det sitter massa gamla gubbar i ICAs ledning som står i vägen för Sveriges utveckling. Ja, ah, det är typ den bästa taglinen för Coop. Ja, ah, det sitter massa gubbar som står i vägen för Sveriges utveckling. Ja, ah, det är bra. Ah, vad gör du annars då? Förutom att hjälpa ägare och Tex-Mex-branschen och tok-explodera. Jag håller på med improvisationsteater. Mm. Vad gör man då? Det är teater utan manus där man får vissa förutsättningar men man får improvisera helt enkelt. Fan vad kul. Så man kan typ slängas upp på en scen, två personer, och så säger man så här: okej, ni är på Liseberg, kör. Och sen ska vi börja agera. Bra för kreativiteten, misstänker jag. Det är jättebra för kreativiteten. Och så finns det finns bara en, de har bara en regel i improvisationsteater, och det är att man aldrig får säga nej. Och den är så himla bra att ta med in i näringslivet också. För att när du säger nej, då stannar energin, då stannar flödet. Så att just det tänket från improvisationsteatern har jag med mig när jag arbetar. Det där är riktigt bra. Nu har ju i och för sig inte teaterbranschen haft så jävla bra grejer med att respektera nej, nej. Senaste året. Nej. Men det där är riktigt bra. För då stannar liksom, det stannar liksom energin. Precis som måste. Jag hatar ordet måste och nej. Mm. Ja. Och du föreläser en hel del, va? Ja, det är. Berättar om såna här grejer. Men jag frågade dig innan om du berättat Tex-Mex-storyn mycket. Och då sa du inte så mycket. Lika djupt. Nej, inte lika djupt har jag inte gjort. Utan jag föreläser ju mer om den här erfarenheten som extern vd. Mm. Men där jag också väver in alltså det här att ha ett extremt självförtroende och att på ett år det faktiskt raserades. Mm. Och hur man liksom kom tillbaka. Självförtroendemässigt gick in i väggen, eller? Ja, alltså man tappade bort sig själv. Mm. Det var liksom tufft. Mm. Och därför, det var därför jag skrev boken också, för att förstå vad hade jag kunnat gjort annorlunda och vad hade ägarna kunnat gjort annorlunda. Jag började verkligen förstå det. För du vet ju verkligen vad du pratar om. För du var ju verkligen högst upp i ett ägarlett bolag på Santa Maria. Den gjorde hela resan och du var med på den. Och sen så var på ett bolag som ville göra samma sak. Gjorde det på ett annorlunda sätt och det blev inte lika bra. Nej. Och de kontrasterna kom under 1-2 års tid också. Ja. Vilket är... Ja. Och boken handlar om det då, misstänker jag. Ja, den handlar om de 15 framgångsfaktorerna. Vad man ska fokusera på för att lyckas med att vara extern vd. Mm. Både från vad ägarens perspektiv vad man behöver tänka på, men också vad man som extern vd ska tänka på. Mm. Och sen får man följa en kvinnlig vds vedermödor under ett års tid som en liten miniroman innan man kommer då till faktadelen. Okej, undrar vem det kan vara. Spännande. Ja. Man får köpa den så får man reda på det. Precis. Och slutligen då, ditt bästa ledarskapstips, om man får vara väldigt aftonbladig och säga ett ledarskapstips. Jag vet inte om det går att säga så, men nu gör vi det.
Jag skulle säga att lyssna in och skapa ett förtroende och relation innan du börjar göra förändringar. En avslutande fråga som jag tycker är ganska relevant. Vad är det vanligaste misstaget du ser hos ägarledda företag som de kan tänka på själva om de råkar höra det här, få en insikt? Vad är det man kan undvika? Bland det viktigaste innan man tar in en extern ledare, det är att man sätter spelreglerna innan. Det är så himla vanligt att man tror att nej, men det löser sig på vägen eller det där liksom för teoretiskt och hela den biten. Men det är så himla viktigt att man gör upp om det innan, för att det finns väl ett sånt här uttryck att ett avtal ska skrivas i solsken men tolkas i regn. Och det är verkligen det som är förutsättningarna för att det ska lyckas. Jag hade en fotbollstränare här också innan, Alexander, som sa att det finns så många som när lagen ringer till dem, de blir så exalterade att ta jobbet för att de ringde mig, jag kan få ett jobb i den här stora fotbollsklubben. Ja. Säger jag direkt. Och sen så när de väl börjar så märker de att styrelsen lägger sig i och de har ingen plan och de vet inte riktigt vad de vill. Exakt samma sak här. Är det någonting mer du känner att du vill få in innan jag släpper iväg dig till tåget? Jag vet att du ska åka tåget tillbaka ikväll redan. Ja. Det blir en lång dag för dig. Ja, nej, inte mer. Jag vill säga liksom det att jag brinner för ägarledda företag. Det är jätteviktigt. Det som är så fantastiskt med ägarledda företag är att det finns en långsiktighet. Jag har jobbat i börsnoterade, jag har jobbat i kooperation, jag har jobbat i private equity-bolag och ägarledda företag tänker väldigt långt. Det är inte kvartalsredovisningar på samma sätt eller kvartalsrapporter. Utan man kan, som till exempel med Santa Maria, då, man kan satsa i 7 års tid innan ett bolag eller innan en affärsidé blir lönsam, för att man tror på det. Så att det finns en sån uthållighet i det hela. Och det är så fantastiskt. Och en snabbhet och flexibilitet. Och det är det som gör att det är så enormt roligt att jobba i ägarledda företag. Det märks att du brinner för det, och det har varit sjukt kul att lyssna på liksom hela resan som du tog med oss från Santa Maria-tiden. Verkligen spännande. Och sen så också när du märkte att det finns andra bolag som är liknande, men det finns förbättringar att göra. Du finns på chair.se, vilket är galet att du fick det domännamnet överhuvudtaget. Och det är stol på engelska då, så man inte tror att det är SH. CHAIR.se. Och sen så finns du att följa på LinkedIn. Och du finns att följa på Facebook. Och är det någonting jag missar? LinkedIn har vi också en företagssida, Share Management. Gå in och följ där. Och sen så får väl jag säga att ni får följa Sales Lounge också en sista gång. Tack så mycket för att du kom förbi här. Det har varit superkul. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Tack så mycket. Vi stänger ner. Tack. Ciao.